som han särskilt ville träffa en svensk. Han finns faktiskt med på bilden. där är han. Och Den personen har jag bjudit in, som också ska hämta sitt pris i New York imorgon faktiskt. Välkommen hit, Siavors direktiv. Du ska hämta ett pris som heter Human Rights First Award. Jag med att gratulera Gratulerar. Varför ville han träffa dig? Jag vet inte, ingen aning. Nej, men det var ju framförallt att jag blev Sveriges första Rolf wallenberg mm. Och för mitt arbete som jag gjorde i Malmö, eller gör fortfarande i Malmö och runt om i hela Sverige. Och vad är det för arbete? Det är framförallt att bygga bro mellan människor, olika minoriteter. Att du ska kunna vara rom, jude, muslim, homosexuell i vårt fantastiska Sverige. Och idag så ser vi att vi har stora gap mellan olika minoriteter och vi ställer minoriteter mot varandra. Mm. Och vi ska kunna leva här sida vid sida i Europa mm. 2015. Och det där är lätt att säga, men man måste praktisera det också. Yeah. Om man tittar på din uppväxt, dina föräldrar kom hit från Iran, mm. väldigt välutbildade. Pappa var mikrobiolog och mamma ekonom. Yep. Fick inga jobb här. Fick jobb. Och det gjorde ju att jag började känna visst hat mot samhället. Uh -huh. Jag tänkte, varför ska jag börja studera när jag inte har någon motivation eller inspiration att gå till skolan? När mina föräldrar som högutbildade akademiker fick inte de jobb, mm. eller när jag tittade på mina vänner föräldrar. Tittar du idag på bostadschef och taxichaufför så det är det många som har väldigt hög utbildning. Och det är, det är skrämmande att se. Blev du en sån här strulig typ då? Ja, så jag gick inte ut med världens bästa betyg, tyvärr. Jag gick ut med nästan de flesta IG. Och det, det är inget jag är stolt över att skryta om, utan tvärtom. Det är något ibland man är skäms över. Men mm. samtidigt så har mina IG visat också att det är inte är kan döma mig för. Men jag vill också säga, lära och rädda liv liksom. Men du, du hade några riktigt bra läromästare. Ja. Och du var det för dem, säkert, för att det var dina, några av dina bästa vänner. Ja. Du är muslim. Ja. och En av dina vänner var jude och jo. en annan var rom. rom vad, vad lärde du dig av dem? Jag lärde mig Deras kultur, religion, tradition. och Hur de levde framförallt i Sverige. Mm. Och det vi fick se framförallt en rom, min romska barnsvän, det se att Hela samhället var emot hans... Hur svårt han hade varje gång att när något hände på skolan, om det var något som skulle snatta så var det hans fel. Och när det gällde min judiska barnen så fick han alltid automatiskt skulden för vad som hände i Mellanöstern, Israel-Palestina-konflikten. Vad fick du skulden för? Jag fick skulden för det som hände i terrorattackerna i världen, till exempel. Så fort efter september efter det, så, så hände några incidenter. Var det, det här som en så enade? Det gjorde förändringar. Vi, vi fick kärleken tillsammans. Ja. Vi stod upp för varandra. Mm. För jag hade den här måttet: om jag som muslim står upp idag för min judiska barnsvän. Då kommer han imorgon som juder stod för mig som muslim. Mm. Och det är så Vi ska göra att Man måste bygga varann. mer personliga ja. relationer. Och det handlar inte enbart om att stå för sitt eget folk. Det handlar också om att stå för andra och tillsammans stå för varandra. Mm. Och det är, vågar man inte idag, verkar det som. Stå Nej, för någon annan. Jag ser också i vårt fantastiska Sverige att vi har brist på civilkår. Det finns mm. fantastiska människor som agerar. Men det handlar bara om den lilla. När du säger något på Facebook, agera. Say du något på bussen, agera. Att våga säga ifrån. Mm. Och det ser vi tyvärr idag att det är inte många som gör det. Man och då, bort då kan man ju säga så här Att det som händer dig, till och med när du får den här uppmärksamheten yeah. från president Obama, så får du inte bara beröm och liksom, <coughs> utan du får. Det blir mycket motstånd också, ja. och mycket hot och trakasserier. Och, och, men det har också framförallt med att jag tror också att du har mycket med tyvärr, rädslor och konstig, mm. Men också med att en del människor förstår inte själva syftet. Mitt syfte handlar bara om en sak, det att alla i Sverige ska leva sida vid sida oavsett vad de får för kulturell bakgrund, oavsett vad de är politiskt tänkande ska vi leva sida vid sida, tyvärr. Och det är det vi ska bygga för. Vad var det som gjorde att Obama ville träffa dig? Hade han hört tala? Ja, Det var det här Raoul Wallenberg-priset. <tryck> och, och sen så träffades ni. Vad var det han frågade dig? Han frågade framförallt när jag gick igång och började vara allvarlig Obama vet min stad och Sverige så frågade han mitt i alls tittar tittade han upp tittar tittade så frågade han Har du flygvän? Så jag bara va? Du föreläste på honom där Så jag föreläste på honom. Vad svarade du då? Jag svarade att jag var singel såklart. Varför frågade han det? Ja det var just det jag började tänka varför frågade du det? Ska presentera mig för någon? Men han frågade om jag var singel och han tyckte jag såg bra ut. Så jag fick en komplimang också. Vad tror du han menar? Ja, han kanske tänker att framförallt det han sa det var för att jag var ju så allvarlig i mitt prat och jag var så bestämd. Har du ett liv, ett annat liv? Det var nog också. det han syftade på för att jag vill prata om barn och jag har ett barn. Mm -hmm. Men han märkte att jag pratade mycket om framtid, framtid mm. och då frågade han men du pratar så om barn och framtid och därför måste jag fråga om du till medföljget. vet Det var det att träffa honom. Det var en stor ögonblick i mitt liv, och det har lett till olika det är saker. En del dörrar har öppnats, en del har stängts. En del vänner har hatat mig. För det. En del... Vad hatar de? På att du amerikan? Att de tror att jag står för den politiken eftersom jag fick stå, träffa en president. För mm. mig handlar det enbart om att vara diplomatisk. Jag skulle få någon chans att tala med världens mäktigaste president då jag mitt land och min stad. Mm. Du, du har ibland funderat på politik, och ja. gå in i politiken. men du har inte valt... Nej. Någon Med all respekt när jag sitter och tittar på de här partiledade debatterna. Alltså jag är Jesper. Med all respekt. Det är för att idag så säger jag att det finns så mycket gap mellan de här partierna också. Kom igen. Börja samtala. Börja prata. Och det, när det gäller de här partierna med all respekt så vet jag inte om något av de partierna passar mig idag. Mm. Hur ser du på situationen som är idag med vi står inför den här enorma utmaningen? Ja, det det. Det har ju bytt broar kan man säga. Det har broar. Tänker du på... Flyktingarna tänker jag på. Det är, det är som... Som blir varmt i hjärtat när jag kommer till centralstationen i Malmö mm. och ser så många volontärer, mm. förstår du? Att se så många kraft och goda kraft och hjälp människor. Sen tycker jag att det är hemskt att det var, att vi var tvungen att kräva en treårig barn där hela Europa ska vakna. För det här har hänt många år redan. Mm. Men det är fantastiskt att se att det är så många tillsammans, sida vid sida, hjälps åt. För kan det, att det människor hända något nytt nu, tror du? Är det på väg att hända något nytt? Bättre jag tänker på stationerna, de här bilderna du berättar om. Mm. Tror du att det kommer, integrationen börjar verka? Inte uppifrån politikerna utan från ett annat håll? Alltså jag tror vi på gräskogsnivå har mycket ansvar och bygger det underifrån mm. för att nå upp. Men tyvärr måste vi också pressa våra politiker mm. uppe för att det är de som är beslutsfattare in i det sista. Vad, hur ser du på Sverigedemokraterna och Jimmy Århusund? Vad ska jag säga på dem? Det, de har kommit fram till ett demokratiskt de land. De växer, det i... är demokrati fortfarande. De kom in i en riksdag och de pratar ju om ett ämne som kanske inte många heller vågar prata om, och det är ju det här, och vi lägger för mycket fokus, ska det heta integration, ska det heta inkludering, ska det heta innanförskap? Vad, ja. vad skulle du göra om du mötte Imokis? Jag skulle bjuda honom på te, jag skulle bjuda honom på persisk mat, turkisk te, Börja prata om kulturen, krama honom, för jag tror det handlar mycket som jag nämnde, rädsla, Okunskap, och, och det här med att inte ha möten med människor. Vi måste våga mötas. Mm. Oavsett var vi står Oavsett i åsikter och kultur. Jag fick ju en förfrågan, om en nazist hade ringt på din dörr, vad hade du gjort? Mm. Jag hade öppnat dörren och bjudit honom. Börjat prata. Mm. Eller om det var en kvinna. Jag har börjat prata. Det är det jag tror på, att möta med människor. Vad händer när du möter den typen av människor som står väldigt långt ifrån dig i åsikter? Nazist till exempel, ja. eller ny nazist, eller... –Sverigedemokraterna, vad, vad har du märkt hända? Jag, –Jag har haft samtal med dem. Eh, alltså, det har hänt mycket. Eh, mm. När man trycker på att ja, invandrare kommer hit och tar våra jobb. Det är alltid det man får höra. Mm. Och då brukar jag säga att mina föräldrar kom hit och de fick inga. De, flydde inte, de kom inte hit för de var välkomna. De var flydde hit. De var tvungna mm. att fly hit. Min pappa liv. öppnade Atlas och att nu ska till Sverige. Utan han var tvungen att fly hit för att leva. Och han var ifrån min mamma och, vill... och min i ett –I ett år? –I ett år. Och, ett år. och det som var det vackra är när min storbror och min mamma landade första gången i Sverige. Fick se svenska polisen ta emot min familj. Och det är det vi måste också bygga. Välkomna. Mm. Men de måste också jobba med människor som är. Här. Vad var det som hände när de såg svenska polisen? Att de blev välkomna. Ja, yeah. de kammarade om dem, gav dem filt, kakao. Mm. De, alltså det Ett här förbjudet. För många tyvärr, eh, poliserna där nere i Mellanöstern, framförallt när man ser dem, man blir ju rädd. Mm. För det är förtryck. Där kan de ju allt med dig. När, när, om du hade varit generaldirektör nu på uh, Immigrationsverket, vad hade du gjort? Bra fråga. Vad har det gjort? Alltså, först och främst det jag hade gjort, det. gjort är att kolla på vilka det är som eh, får asyl och vilka som inte får asyl. För jag tycker det är så orättvist idag också i vårt älskade Sverige. Det vi ser, jag hade en frisör som blev faktiskt utvistad efter sju års tid. Eh, bodde i Sverige, barnet var född i Sverige, betalade skatt, jobbade i kunde bra svenska, var fantastisk människa. Och blev utvistad efter sju år. Till tillbaka till Irak till mm. och ingen vet nu vad som händer. Liksom. Mm. Och det, är det, det är det man känner ibland en människor. Och de här prioriteringarna som man måste yeah. göra. Vad, hur ser du på det? Sätt förstör jag. Vi måste också förstå att det är svårt mm. alltså, på den position. Du vet ju inte, vem är det som vill komma hit och bli här del. Och av vissa Sverige. För, och, flyr från krig. Krig, exakt. Och vem är det som vill komma hit och bara förstör. Mm. Alltså, det... Hur ser du på det, då? det? Det är de som kommer hit och förstör. De som bildar såna här grupper mm. där man. IS-soldater eh, mm. rekryteras. Alltså, vi måste ju, som jag mötas. Vi måste på något sätt veta vilka är det är som är de här personerna, mm. grupperingar. För det är också väldigt svårt och tufft att bara gå fram och börja peka fingrar. Mm. Det det. Vi måste också vara försiktiga. Men jag har också märkt en sak i Sverige. Det att vi inte bara alltså, pratar om vissa ämnen. För det här är det att dra det rasistkortet direkt. Och vi måste sluta hur, hur pratar du om de här förbjudna ämnen? Ja, Jag pratar framförallt jag pratar ju mycket om min egna erfarenheter när familjen flydde hit och hur det har varit och varför de inte lyckades mm. bli en del av sätt, Sverige. Och det tog mig 22 år, 22 år och kände mig inkluderad i mitt älskade Sverige. Det var efter mötet med presidenten. Efter mötet med Obama först så kände du dig Ja, och det var inte bara med det här att vinna priser och komma ut i firomen mm. Utan det var att folk började för lyssna på och började få höra mm. på det. Och du fick även chans att lyfta dem som var med dig. Men det bästa av den situationen efter 22 med, eh, med det var att mina föräldrar för första gången efter 22 var stolta över mig. Dina föräldrar yeah. förstod vad du... De, de, de var stolta mig faktiskt. De var stolta över det försto yeah. vad du höll på med. För var hon inte stolt över mig jag själv var inte stolt över mig. För de hade velat att du skulle studera för det har de. Yeah. Det var bara tre det var tre krav. Ingenjör, advokat, läkare. That's it. Mm. Och du men du tog en jag annan väg. Jag blev aktivist istället. <laughs> du blev aktivist och imorgon så åker du iväg yep. till New York där du ska få ta emot det här priset ett amerikanskt pris från yes. en människorättsorganisation. Absolutely. Human Rights First Award. Mm. Du, eh, Häftigt! Lycka till.